kör ett styrketräningspass. Och Parapep, det är ju digital träning för att inspirera och motivera fler att träna i dessa tider. Så haka på oss, vi kan träna live tillsammans nu. Och kan ni inte haka på live så kommer den här videon att sparas så ni kan kolla på den i efterhand. Vi kommer hålla på ungefär 20 minuter, så det är bara att haka på. Vi börjar med lite uppvärmning. Så vi börjar med att luta lite framåt, så simmar vi. En arm i taget. Så vi blir lite varma inför styrkepasset. Stora rörelser. Och vi har med oss 5 stycken live. Jag hoppas ni hakar på oss på Parapep styrketräning idag. Och ni får jättegärna dela den här videon så att den sprids. Snyggt! Vi kommer upp så simmar vi lite ryggsim. Värmer upp. Sen får ni jättegärna kommentera, skicka in bilder i kommentarsfältet om ni hakar på oss eller om ni har tränat något annat idag. Och ni har 19 stycken med oss nu. Haka på oss på lite träning. Vi håller på i cirka 20 minuter. Snyggt! Vi stannar upp så ska vi jobba en cirkel med höften. Och det är ju Parapep, digital träning för att inspirera och motivera fler att träna i dessa tider. Så ni får jättegärna dela den här videon så att det sprids. Och det är näst sista gången vi kör. Sen blir det lite sommarledighet. Men vi kommer ju fortsätta träna i sommar, eller hur? Ja. Bra, vi byter håll. Andra hållet rullar vi efter en rund cirkel. Snyggt, vi stannar till. Ska vi starta insidan så vi lutar åt ena hållet och gungar lite grann. Tar i ljumsken. Det är väl här man känner att man lever, Eva? Ja. Det går oftast vara lite stel. Vi byter sida. Gungar lite där. Bra, vi byter håll igen. Funkar ljudet? Okej. Ibland kan det vara lite dåligt ljud i början, men det brukar komma igång. Hoppas ljudet kommer igång så att ni hör oss. Vi byter sida och gungar lite där också. Och en gång till på andra sidan. Snyggt! Vi tar vår högra hand, pressar åt vänster, sträcker ut där. Snyggt, och vi byter sida. Kan vi gunga lite där också. Vi byter. Där sida. Pressa så långt ni kan. Vi byter. Snyggt! Vi ska ha raka ben och så lutar vi lite fram och ska inte sträcka på baksidan i lår. Så man kan ha händerna på höfterna. Och så lutar man sig framåt. Så dra på baksidan. Upp. Ner. Upp. Så vi lutar överkroppen. Framåt. Snyggt! Ner och upp. Ner och upp. Snyggt! Ja, kör
Och sista. Snyggt! Vi ska kicka i rumpan. Ett ben i taget. Ska vi få värme lite grann på pulsen. Snyggt. Och vi kan lägga till en klapp så att du är redo, Eva. Ja. Klappa igång den här måndagen. Lite träning. Kan ju inte börja måndag på ett bättre sätt. Lite varm och svettig med oss. Snyggt! Vi ska köra lite benböj också. Så vi kan ta händerna på låren, så går vi ner i en benböj. Och sen går vi upp på tå, händerna upp i taket. Så ner i en benböj. Och så upp på tå. Snyggt! Och upp. Ner.
bromsa upp eller händerna på knäna. Så hittar man fin nivå hur snabbt man vill göra. Kommer vi gå upp och ner i 40 sekunder. Bra jobbat. Snyggt, kom igen. Upp och ner. Och där gick timern. Vi pausar. Då ska vi ner på golvet och göra vår favoritövning, armhävningar. Så, då kommer vi på knä eller på tårna. Luta vikten framåt och så går vi ner i en armhävning och pressar oss upp. Kan Eva trycka på timern? Japp. Så vilar vi lite först. Sen kör vi armhävningar. Näst sista övningen. Sen med lite vila så kör vi samma sak igen. Ja, då kör vi armhävningar. Upp och ner. Upp. Och ner. När man vilar så gör man det. Stannar man upp, tar några andetag och sen jobbar man upp och ner. Det är bra jobbat. Den bränner bra den här övningen. Det är snyggt. Vi håller i. Upp och ner. Ner och upp. Det är bra kämpat. Kom igen. Med långa 40 sekunder. Kom igen. Åh, det här var det vila. Så, ska vi köra sista. Lite mer kondition. Ska Eva visa första varianten? Kan du gå lite längre fram också, Eva? Ja. Var benen ihop. Och så hoppar vi ut. Handen ner i golvet. Upp och upp. Och så ut. Och tar man andra handen. Henke, visa andra varianten. Då går man ut. Ner med handen. Och så går man ihop. Och så går man ut. Så har du andra handen. Så här väljer man också vilken nivå man vill göra. Eva, trycker igång timern. Sista övningen blir lite mer flås. Då har vi en kort vattenpaus. Sen kör vi samma sak igen. Ja, då kör vi ut, ner med handen och ihop. Så går vi ut, handen ner. Snyggt jobbat. Då var vi 40 sekunder. Snyggt, kom igen. Hoppas det är någon som hakar på oss och tränar. Och som sagt, jag har inte tränat. Kan inte köra live med oss just nu så kommer den här videon att sparas ner så vi kan träna i efterhand. Bra jobbat! Snyggt! Kan du trycka på stopp? Då kan vi ta en kort vattenpaus. Så ska vi köra samma sak igen. 5 övningar, jobba 40 sekunder och vila 20 sekunder. Sen har vi tränat igenom hela kroppen på ungefär 20 minuter. Snyggt! Ja. Josefin Oskarsson tycker att vi är en stark trio. Jag hoppas du är med och tränar med oss och inte sitter i soffan. Är ni redo för omgång nummer 2? Ja. Då kör. Då var det att vi skulle staka upp på tå. Tåövningar. Då kör vi, Eva. Ska jag sätta på timern? Yes, då vill vi lite vila först. Skakar vi loss. Så kör vi sista varvet. Ja, då kör vi. Kom igen. Sista varvet nu. 40 sekunder jobba. Vila 20 sekunder. Bra jobbat! Vi drömmer oss bort till att gå i skidor på vintern. Vi är snart där.
Alltså, vi ska först ha en härlig sommar först. Kom igen! Vi kör på! Håll i de här 40 sekunderna! Lite till! Kom igen! Oj då! Du kan ha på dig nu, Eva. Ja. Nästa var ju boxa som Eva. Eller ut med armarna. Jobba med axlarna som jag och Henke. När vi hämtar andan, skaka loss. Ja, då kör vi. Vi jobbar i cirklar. Eva boxas på. Det är bra jobbat. Kom igen. Vi håller i. Bara tre övningar kvar efter den här. Det är bra. Kom igen. Det bränner på bra. Men vi håller i. Och rullar på. Det är snyggt. Och som sagt, dela gärna den här videon så att den sprids till vänner och bekanta. Lite, lite till. Bra, vi skakar loss. Så är nästa, när vi gick ner på knä. Och upp. Vi kan börja på... Vi kan ställa er upp. Så börjar vi där. Ja. Det är lite gratis. Antingen armarna rakt fram eller använder dem till att hjälpa. Ja, då kör vi. Vi kommer halvvägs efter den här. Bara två kvar. Kom igen. Så på 20 minuter. Så tar vi igenom hela kroppen. Perfekt. En bra jobbat. Nu ska vi bli lite varma och svettiga. En bra, kom igen. Bra jobbat Henke, kom igen. Och där gick timern. Då ska vi ner och köra våra älskade armhävningar. Vi blir stark. Näst sista övningen, nu är jag kvar. Redo. Eva, Henke, bra. Ja, då kör vi lite armhävningar. Hitta din nivå. Behöver man vila så gör man det. Man vill skaka loss armarna. Pressa ner och upp. Ner och upp. Det är bra jobbat. Kommer bli så starka efter det här. Några till. Kom igen. Vad långa 40 sekunder för mig också. Och där. Och bara en övning kvar. Sen är vi klar. Då är det när vi gick ut. Och ihop. Eller går. Redo jag Henke, sista. Ja, då kör vi. Kom igen, det är 20 stycken med oss live. Hoppas ni hakar på oss. Snyggt. Kom igen. Sista. Sen är vi klar för idag. Bra jobbat Eva. Snyggt Henke. Kom igen. Nu är sekunder kvar. Och där var vi i mål. Bra jobbat Henke och Eva. Hoppas någon hakar på oss. Annars får ni kolla i efterhand. Nästa vecka, då är det sista gången. Och då tänker vi vara utomhus. I en backe. Så ta med en telefon eller någonting så ni kan vara med och träna med oss. Så tack för idag. Så ses vi nästa vecka.
Just det, och det är tack vare stöd från Radiohjälpen som Parapep är möjligt att vi får utföra det här. Så de tackar vi jättemycket för. Och passet presenteras av Sigma.